Yes. Då var det dags för ännu ett avsnitt av Sveriges finaste vägar. Och denna gången är jag i Långared. Tror jag heter Långared. Ja, och jag ska åka till Sollebrunn. Och så kör vi mitt poängsystem då. Kurvighet. Farten och vin. Ja, ni förstår vad jag menar. Så vi kör på det. Oj. Vi kör på det och vi kör.
Så det var Långared till Sollebrunn. Långared, något sånt. Till Sollebrunn. Ja, det var vilken god väg. Kurv 1, 3 poäng. Vackert. Det får en tvåa. Ja, en tvåa blir det. Och hastighet. Ja. Den är svår. Två eller trea. Det blir tre på den. Kurvigheten. Ja. Men jag har hastigheten. Tänka. Två. Två och tre. Det blir sju. Ingen extra poäng. Så det blir sju. En sjua var detta. Tjena. Det var fin. Yes, men vi kör på det här och glöm inte att göra en tummen upp. Skriv en kommentar för Sköldinga. Har ni tips på andra vägar här ikring eller någonstans? Vart som helst i Sverige nästan egentligen. Jag åker inte så långt, men jag tar gärna emot tipsen då. Rätt vad det säger man någonstans. Och ja. Tack för idag. Vi ses.